Och vi får hjälp av vår eminenta blåsorkester. Jag har kommit in en ny medlem där, det är Ragnar Rosén, och spelar trumpet. Eller ny medlem i våran gamla medlem. Alltså. Ja, boys. Tror ni det här kommer gå? Ja. Okej. Ska vi försöka? Är vi riktigt säkra på det? 1, 2, 3, 4.